Uppgift 12 innehåller en segelbåt där vi ska kolla seglet. Vi vet att här är avståndet 4,20. Här är längs med båten är det 4,50. Avståndet här mellan är 0,8. Och då inser vi ganska snabbt att här är det likformigt. Därför att jag skulle kunna göra... två likformiga trianglar som inte blir likformiga när jag ritar dem. Men. Och varför är de likformiga? Jo, därför att den här vinkeln är ju samma här uppe. Och så har de ju varsin 90 graders. Och vad vet vi här? Jo, vi vet att den är 4,20. Vi vet att den är 4,50. Vi vet att... vad är det vi ska räkna ut förresten här nu? Bestäm mastens höjd. Då är det den här vi ska räkna ut. Om vi kallar den för x. Hur lång är den här sträckan då? Jo, den är ju x. Och så tar vi bort det där. X minus 0,80. Och så kör vi likformighet på det där. X ska delas i x minus 0,80. 4,50 ska delas i 4,20. Korsmultiplikation, den upp dit och den upp dit. 4,20x är lika med 4,50 gånger x minus 0,80. Dra oss lite längre hit. 4,50x minus 4,5 gånger 0,8, 3,6. Vi har ju större x här, alltså vill vi flytta över den där dit. Och så vill vi ju flytta över den där dit. Alltså har vi 3,6 är lika med, och det där blir ju 0,3. X. Dela i 0,3. Dela i 0,3. 3,6 delat i 0,3 är 12. Så masten är 12 meter hög.